Svårt. Alltså, Vanja var ju den som jag hängde med mest här i gänget. Ah, så det sök. Men du, vilken, jag var inte alls beredd på det här. Och vilken vecka det var. Det är mycket i den här kroppen. Ah, gud, ja. Alltså, allt kommer ut, måste komma ut nu genom tårarna liksom. Det är klart att hon ska göra det. Men du, berätta för den som inte har sett. Ni är ju, jag har ju varit bakom kulisserna den här veckan. Jag förstår verkligen vad du menar nu. Men det är inte alla som gör det. Ni är ju ganska tajta. Ja, fruktansvärt tajta. Verkligen. Alltså, vi umgås varje kväll på varandras rum, kollar på film i hela gruppen. Och, eller bara med de närmsta. Jag och Vanja har hängt varenda kväll. Sen vi flyttade till hotellet så har vi hängt varje dag. Och dessutom, som du berättade i programmet, din bror är eller har varit på sjukhus? Ja, han har varit på sjukhus. Gått upp och ner i feber jättemycket och varit tvungen att åka in och ut från sjukhuset och tagit prover och allting. Så. Man vet inte vad det är. Jo, nu har vi fått veta vad det är och han har fått komma hem och sådär så att han ska få penicillin för det han har liksom. Mm. Men du får gå, jag hoppas att du får prata med han och så ska du få gå och krama om Vanja innan hon lämnar. Tack. Tack snälla, så ses vi nästa vecka.